Då har det blivit dags att utse två stycken nya legendarer i Örebrohockeyn. Ordet går till Ulf Geihammar, ordförande i Örebrohockey. Inom Örebrohockeyklubb har vi sedan ett år tillbaka beslutat enligt våra stadgar att om vi tycker det är lämpligt utse legendarer som har betytt väldigt mycket för Örebrohockeyn genom åren. Och vi har beslutat i år att utse ett par nya. Och hur blir man då legendar inom Örebrohockeyn? Ja, enligt stadgarna så står det att du ska ha en sportslig framgång vid representation av Örebrohockeyn. En god företrädare för Örebrohockeyn. Mångårig representation för föreningar inom Örebrohockeyn. Stark lojalitet mot föreningarna. Extra värdefullt är representation i något av Svenska Hockeyförbundets landslag. Vid bedömning tas också hänsyn till om spelaren uppnått ikonstatus inom hockeyn. Och endast spelare som avslutat sin karriär sedan två spelår tillbaka kan ifrågakommas. Och i år har vi som sagt valt att utse två nya och... Roffe har fått sin gedigna hockeyuppfostran i Örebro som han representerade under flera säsonger. Bland annat har Roffe gjort över 250 poäng och spelat över 200 matcher för klubben. Rolf har under tiden då han spelade i Örebro representerat både J-landslag och Tre Kronor. Där han bland annat vann EM-guld med J18-landslaget. Lägg där till en karriär som tränare inom ungdomshockeyn de senaste åren. Rolf Eriksson utgör ett gott exempel på örebroare som utvecklats till stjärnspelare av yppersta rang. Mina damer och herrar, legendar nummer 6 inom Örebrohockeyn, Rolf Roffe Eriksson! Rolf får blommor ifrån Kristina Hedberg och ett standard där det står att han är legendar nummer 6 inom hockeyn. Ja du, Rolf, hur känns det här? Ja, det känns jättebra. Jag är mycket glad och känner mig mycket hedrad att bli ihågkommen på ett sånt här fint sätt. När du kikar tillbaka på din karriär, vad tänker du då? Ja, att ishockeyn har utvecklats enormt nu jämfört med den vi spelar på 70-80-talet. Alltså det... Stor skillnad. Följer du hockeyn här i Bro? Mycket. Så ofta jag kan så går jag och tittar på matcherna. Härligt. Vi ger han en jätteapplåd. Legendar nummer 6 är Rolf Roffe Eriksson. Holma har fått sin hockeyuppfostran i Örebro där han gjorde över 230 matcher och totalt över 330 poäng. Han var bland annat utlandsproffs då han representerade Wiener EV i den österrikiska ligan där han gjorde 30 poäng. Han har varit engagerad inom ungdomshockeyn under ett antal år. Mikael Holmberg är en av Örebrohockeyns verkliga tungviktare. Mina damer och herrar, legendar nummer 7 inom Örebrohockeyn, Mikael Holmberg! Ja, Holma, du, dina tankar kring det här? Ja, det är nära för mig att stå här idag. Den här framgången som ni har haft och det här när jag börjar på med den här historiken. Så jag känner mig hedrad. Vi vet att du är lite expert så där här och var. Men hur följer du hockeyn annars? Ja, jag går på de flesta matcherna här. Annars tittar jag på tv, men oftast är jag här. Du, vad säger ni om kvällen? Ni sitter ju uppe i hörna där uppe med tända ljus och en trerättersmiddag. Ja, det är härligt. Det var god mat och god dryck. Och du sitter ju bredvid de andra legendarerna. Roffe nu då, sen har vi bland annat Nalle och Mozart. Hur känns det att vara i samma liga? Ja, det känns ju hedrande för mig. De är ganska mycket äldre än mig, men det känns bra. Vi ger han en applåd, Mikael Holmberg!